Ja, men god morgon. Det är Kringland som talar i mikrofonen. Hunter, Call of the Wild. Jag har övernattat här i den här forskningsstationen och glömt stänga. Hallå? Hur? Okej, ni får forska lite på hur dörrar öppnas och stängs och vad de är till för. Jag upptäckte en cool grej. Här finns Hunter Call of the Wild-loggan, så jag vet inte hur mycket de forskar. Sådär ja, tack. Förra gången blev det en jäkla massa tjötande. Vi ska försöka undvika det, men vi börjar med lite tjötande i alla fall, så vi kanske kommer vidare i storyn här. Ös på! Kom igen! Nu kör... Verkar som han har flugit till Finland för groggdrickanden med Kötilainen. Okej. Sen så hade vi ju hans fru där, fru Lingon. Hon ville ju att vi skulle fotografera saker här nere någonstans. Jag har spenderat fruktansvärt mycket tid där nere för att försöka få span på en karibu. Men till slut gick det vägen i alla fall. Nu vill hon att vi ska... titta eller fotografera någon planta här i skogen. Och se om det växer upp. Det brukar växa upp faktiskt. Efter en skogsbrand så tar det något år eller två och sen så börjar det spira igen. Men jaja! Vi kör på det och jag har hört varg här i närheten. Så vi tar upp revolven. Kaffe, ägg, bacon, bönor. Då kör vi. Här har vi då morgonens första rekyl. En älg på 220 meter. Ja, det är väl hugget som stucket vad vi sätter C-ring på. Förefaller ju vara en träff i alla fall. Ja, men det var då till att springa långt. Ja, ja, visst. Det är vargtjut där borta. Vi inleder med en guld. Rätt in i högerlungan. Den tackar vi för. Då ska vi se, då var det vargar ute i skogen. Och här borta hade vi ett litet frågetecken. Eller ja, det är inget frågetecken längre. Det är något stenröse. Så kanske vi får lite kött i öronen. Mina trumhinnor har träningsverk från förra gången. Men nu ska vi se. We can limit the fires that are being started by people. But the lightning strikes where it wants. Ja, men visst gör det det. Blixten slår ner precis vad den vill. Välkommen till naturen, herr naturflygplanare. Bison, 300 meter bakom nästan ett träd. Vad tror vi om den? Vi tror... Ja, blir kanske lite eftersök på den då. Kan bli eftersök på den här också. Ja, men det är ju en av favorithobbies som vi har. Nu går vi ner här till om det nu var fru Lingon som ville att vi skulle ta en bild på någon planta. Eller om det var han. Kötlan, hallå. Nej, jag orkar inte med tre eftersök den här morgonen. Eller om det var han, Kötlanen 2.0. Vi testar, kan det vara så här? Underbart. Fan vad bra jag är. Ja! Köta. Ja, men jag, som jag sa, jag har redan... Nu kommer det folk lite nära här. Oj, vad ni verkar upprörda. Ja, om ni... ni håller på med ert så håller jag på med mitt. Ska vi säga så? Kalas!
Nu lugnar vi ner oss. Försvinn och er. Det här var ju seriöst, men om ni ska hålla på och storma på mig. Så, ja men kom hit då! Ja men ska ni börja mucka så får ni väl fortsätta med det då. Och, ja, nu springer ni tillsammans. Ja, ja men... Ah! Att folk inte bara kan hålla sig till sitt. Nu blir det ju ännu mer eftersök och det här kommer ju ha gått så otroligt vansinnigt dåligt. Jajamän, skjuta buffel med Magnum revolver. Ah. Jajamän, en ska vi aha. Vi följer efter det här. Verkar ju vara lovande. Jaha, här ligger i alla fall vandal nummer ett som försökte springa på mig i mjälten. Och det här var bara i rent självförsvar. Det här känns också som det är rent självförsvar. Jag är inringad, trängd mot vattnet. Av bison. Hallå? Fattar ni hur mycket eftersök jag har att göra nu? Nej, det fattar ni förmodligen inte. Men, ja! Som jag brukar säga, vi löser det. Hallå så? Ska du också börja bli irriterad nu? Lika bra att dra fram revolven. Här verkar det som två stycken har rasslat ihop precis bredvid varandra. Jäklar vilken röta vi har idag. En brons... Ja, snygg jakt är det ju inte. Det ska vi ju... Ja, en silver. Absolut. Men som jag sa, snygg jakt är det ju inte. Men ibland måste... Hallå? Varg. Och här stöpte du ihop, ja. Okej. Det var ingen av de första två... Silver, tackar, tackar. Ska vi försöka leta... Okej. Jag tänkte ju säga, ska vi försöka leta upp de första stackarna vi sköt på som vi ännu inte har hittat. Ja, det här var två små bison. Vi gör det. Vi går ner mot bukten här igen. Och ser om vi kan hitta vad det var vi sköt på. Ja, men det var väldigt så. Spring iväg! Adios! Medan vi är på väg tillbaka så hittar vi en grizzlybjörn på ungefär 150 meter. Ska vi köra eftersök här? Kalas! Jaha, här har vi en till grizzlybjörn som... tydligen blev... Åh, vi hade något annat. Vad är det där? En karibou, okej. Vi släpper dig. Nu ska vi se här. Nu är det två skjut. Det är väldigt mycket skjutna djur här. Överallt. Och på något sätt känner jag att det kan vara... Jag kan vara inblandad i det hela. Det kan vara mitt fel på något sätt. Bröla på du. Är du... Är det en tredje björn här eller? Okej, okay. Vi löser det sen. Ah, den där gick nog över. Just det. Nu ser vi på allt för långt avstånd. Okej, okay. Nu... Åh, gud. Det här blev en jävligt stök imorgon. Ja, vi har skjutit på, vad kan det vara?
två, tre, fyra björnar. Spåren går åt precis alla håll, men här ligger i alla fall en av dem. Jag tänkte säga en bison, men bra, då har vi rätt ut det där. En björn fälld, en björn hittad. Då ska vi se. Det är en fruktansvärt mysig miljö det här. Med den här brända skogen, det påminner mig lite om... vad heter det då? The Glowing Sea i Fallout 4. Med de här brända träden. Innan man riktigt kommer in i The Glowing Sea. De kanske har tagit inspiration därifrån, vad vet jag. Jo, det jag vet det är att vi har fruktansvärt mycket mer spår att eftersöka. Ja, men då är vi tillbaka ungefär där vi började, här nere i den här lilla viken. Och vad har Kringlan lärt sig? Skjut inte på mer än två djur åt gången. Gör du det, spåren kommer gå åt alla håll, de kommer upphöra, blodet tar slut och... ja, här sitter jag och bortförklarar mig. Okej, det blev ett ganska bra ös med pang-pang. Men det var svårt med eftersöket, så kan vi säga. Så, då koncentrerar vi oss på vad vi skulle göra här uppe. Det har jag ingen aning om, men vi snavar hitåt i alla fall. Tackar! Fick väl lite experience för det. Jag hoppas så att den här Jim Murray och Kötelainen i Finland kommer fram till när de sitter och groggar att en implantera en gamflock ungefär här vore skitbra, för det ligger hur mycket döda djur som helst där. Som vi inte riktigt kan spåra upp. Då ska vi se. Tja, det här tornet kanske. Vad tror du om det? Ja, 1,5 kilometer. Ja, det kör vi på. Hallå? Jaha, här har något rasslat ihop. Kan det vara en av de första bison vi sköt på? Som har legat här ett tag. Underbart, vi plockar upp den i alla fall. Härligt! Bra, då ska vi ner till det här tornet. Och vi tar ett vänstervarv dit så får vi se om vi... ja, vi kanske hittar något på vägen. Aha, där har vi i alla fall en karibu. Det har gått länge nog och... väldigt många eftersök som inte har gått som vi har tänkt. Men då snavar vi upp hitåt då. Ser om det här kan ha blivit någonting. Vad sa vi nu om att inte skjuta på för många djur samtidigt? Okej, vi börjar där. Jaha, och här jassar du ihop. Kalas, en brons... aj då, i magen. Nej, det är inte jättebra jakt idag heller. Eller har det varit det någon gång? Hallå? Okej, nu koncentrerar vi oss på den här älgen vi sköt ungefär här. I was in Tecon Forest during the night of the fire. We predicted a few spots as potential fire sites, and we're doing our best to prepare. Men du flög över. But there were too few of us and too much ground to cover. I sent most of the team away when the storm rolled over us. It was getting too dangerous. Ja, man, det är bra att du har offerkoftan på dig. You're in the right spot.
Tack. I haven't been out to that corner of the reserve for quite a while now. Nej, du flyger i flygplan. Och vad var det vi skulle göra här, tyckte du? Ja, hur som helst. Det har blivit en väldigt oseriös jakt idag. Eller, ja, det har blivit ett väldigt oseriöst eftersök. Så kan vi väl säga. Och ska vi gå upp till det där tornet? Vad var det vi skulle göra här då? Nej! Men då säger vi så här, damer och herrar, flickor och pojkar. Det här verkar ju som en helt underbar liten utbränd plats att slå läger på. Hallå? Jaha, det var inte mer än så. Det var en röd räv. Så att vi säger hej och tjena. Det här var Kringlan från På grund av anledning i Hunter Call of the Wild. Ha det bra!